Hål nummer tre, en klassisk risk reward par femma. Så det går för grinen på två, så får du välja den vänstra vägen från tid. Det finns en dubbelfower där nämligen. Slår du en bra drive så väntar väl en spoon eller möjligtvis en hybrid över vattnet hela vägen till en ganska så smal green. Är du lite feg och släpper den höger så får du en väldigt svår up and down. Så ska du göra birdien där så gäller det att vara aggressiv både från tee och på andra slaget. Hål nummer 7, en lång par 4 där det gäller att slå en bra drive. Vatten längs hela högersidan så det är ganska lätt att slå sig lite för mycket vänster. Då väntar ett väldigt svårt och långt andra slag. Så det gäller att vara aggressiv från tee här och sen så gäller att hålla tungan rätt i mun på andra slaget. Vatten höger och slår du vänster om green så får du en väldigt, väldigt svår up and down. Hål nummer 9, par 4. Man står väldigt högt upp och det gäller att flörta lite med vattnet på, som är längs hela vänstersidan för att kunna få en bra vinkel in till greenen. Står flaggan på vänstersidan av green så är det ganska snällt andra slag, men däremot står flaggan längst till höger så har du ett väldigt giftigt andra slag. Väldigt, väldigt trevligt hål tycker jag. Hål 12 kan nog vara mitt favorithål på Hills. En kort par 4 som man kan nå på ett. Det ligger en damm på vänstersidan och sen en bäck som sen går framför grinen. Ett gäng bunkrar precis höger om, så det gäller att vara väldigt precis med ditt första slag om du ska gå för det. Annars så väntar en lurig chip eller möjligtvis en dropp från vattenhindret. Men ett riktigt spännande hål. Hål nummer 18, en ganska kort par 5. Där om det är medvind så går det att flyga en fairwaybunker på vänstersidan och då får du ett väldigt kort andraslag in. Kanske kan komma in med en järnsju till och med. Men oftast får man spela ut sig lite högre om den här bunkern och där finns även lite vatten. Så det är ett spännande hål där det kan bli en hel del iglar men även lite bogis. Så bra avslutning här.